Livet består oftast inte av de stora ögonblicken, utan av alla de små stunderna däremellan. En morgon med Kissy och Kasper, en måltid tillsammans, en promenad i lugn och ro och de där vardagliga sysslorna som alltid tycks vänta på oss. Men ibland gömmer sig också små projekt och överraskningar längs vägen. I den här filmen följer ni med när ännu en detalj inte riktigt blir som vi tänkt oss. Och vi visar några av de förändringar som sakta men säkert gör husbilen ännu mer till vårt hem. Välkomna att hänga med oss i vårt Freedom Living. Ja, då har de hört av sig från Elon här i Kungshamn och nu har handtaget kommit. Ett sånt här handtag ska vi ha. Den handtag som vi fick, den passar antingen där eller där. Inte här. Du ser att den här delen är högre här. Så, då ska jag ta loss den här. Du ser så här, va. Den här brickan som är här, den är som gjuten, den är ju borta. Då så jag satt en liten bricka här emellan och då kan jag inte få täcklock så jag tar väck den här helt och hållet. Jag ska bara montera ner skiten. Så får man gömma grejerna här så att skruven är borta när man kommer hem igen. Och det var ju roligt, det var ju sån också. En täckbricka där. Så. Har man jobbat på Volvo personvagnar så många år så vet man hur man monterar skruvar och brickor och täcklock. Lagar bil med tuggummi typ. Så, nu är den borta. Den tar vi med oss. Kontrollerar att vi får rätt med oss sen. Och nu, fan tar de fel igen. Men nu hoppas jag att det blir rätt. Och att göra fel hela tiden. Så, nu åker vi bort. Nu närmar vi oss Elon-butiken här i Kungshamn. Där har vi Svenska Spritmonopolet, Systembolaget. Ska se om de har rätt handtag till oss idag. Får plats där inne idag tror du? Helvete vad mycket bilar det var då. Ja, där. Har de inte rolig plats? Nej. Ja, men vi måste få ställa med det. Ja. På något sätt. Bilarna är väldigt konstigt där. Så, då går in och hämtar mitt handtag. Ja. Peppa, peppa, ta i trä. Nu är vi Elon-butiken och det blir fel igen. 3:e gången fel handtag. Ja. Jag sa till dem, ni har fel rutiner. Jag sa, behåll den här, skicka in den. Skicka in den till dem så får ni rätt. Jag kan klara mig utan handtag, bara få rätt handtag. Det är handtaget som jag fick nu. Det är kort del där som ni ser. Det var kort del där också. Det gick av här någonstans. Gick den av, så visar det. Här gick den av. Den hade ju passat, va? Men det ser inte klokt ut. De är lika långa både kyl- och fryshandtagen då. Men jag vill ha den här långa delen, de ser snyggare ut. Ska ha rätt handtag. Tänk om du skulle byggt fel handtag på bilarna. På Volvo. Jag har byggt fel 3-4 gånger på samma modell och kunden kom tillbaka för att jag fått sparken. Ja, skitsamma. Nästa vecka är vi borta i alla fall åker vi iväg i vecka då. Och vi sticker på måndag, kommer på söndag. Så att jag sa det att det är ingen fara. Det är ingen panik med den, men jag kommer hit om 1,5-2 veckor istället och hämtar den. Ja, vad har du Kungshamn göra idag? Ingenting. Det är ett onödigt. Handla. Ja, handla ska vi göra. Lite grann. Ja. Vi handlar och gör det bästa av situationen. Ja. Det får vi göra. Freedom living, vårt liv och vår frihet på vägen mot solen. Ja, nu är husbilen dammsugen och ren. Ja. Och vi har börjat med bygga om här, eller du har börjat bygga om. Ja, jag vet. Snajsa om lite grann. Ja. Vad har du gjort då? Ja, vi ska börja med det här. Så var det en gallerhylla här. En väldigt dum sån. Alltid. Antingen trillade ner. Ja, Jag tycker den här är snyggare. precis. Och peppar och saltkvarn ska inte vara där utan då Nej. ska vi hänga upp och hylla så här. Och gardiner har vi bytt som ni ser. Ja. Ni vet ungefär hur det såg ut innan. Men de är lite väl långa nu så att vi får köpa sån här tejp eller vet det, så här man stryker på
Hemtex. Ja, just Sådana band. sådana här band. Jag ska bara mäta hur mycket det är, hur långa de är. För vi har 6 stycken gardinlängder har vi. Sådana gardinlängder, 6 stycken har vi. Ja. Så vi får korta ungefär 10 centimeter. Får göra. Ja. Och lite grönsaker också. Det är alltså upp grönsaker ser jag. Här. Ja, Ja. grönsaker och Ja, de grönsaker. passar ju in. Ja, guldsaker. Ja. Och vi hade ingen gardinstång här utan det ligger här bakom. Det gamla gardinen satt i. Utan vi köpte en gardinstång där och satte dit och klämde mellan där. Gjorde vi. Och det funkar ju jättebra. Och vad har du bakom det? En liten pläd. En pläd. Pläd ja. Pläd. Ja, vi fick bara en och resten var restade. Så vi får 2 till. Vi har 2 vita här nu på förarstolarna. Men vi köpte större till förarstolarna. Vi ändrade oss. Ja. Vi köpte som var 1,80 långa och 80 breda va? Mm. Och de blir jättebra. Då är hela förarstolen då. Ja. Men vi låter de här från ullbädden vara kvar där under va? Så att det är mycket skydd för katternas klor. Ja. Är det. Och sen har jag fått lite ungdomskänsla igen. Rattmuff! Den kronan där uppe, ser ni det? Den kronan där. Där har ni en krona. Det är inte Simba Lejonkungen. Ha? Det köpte Neta till mig utan att jag visste om det. Och där har vi växelspaksgruppen då. Men jag var tvungen att snajsa ett hål där för knappen då. För det var alltid itryckt och det gick inte att göra någonting. Och jag fick ner med liten till handbromsen där nere med. Som ni ser här nu va, så har vi ett insynsskydd här. Vi köpte en gardinstång hit upp för ganska länge sedan faktiskt. Och klämde fast den mellan väggarna där då. Så hade vi gråa isoleringsgardiner hade vi innan. Ja. Och det var en annan färg. Ja. Så vi köpte typ samma modell egentligen. Fast en annan färg då. Så nu är de beige igen. Och så mörkläggningsgardiner. Ja, de är svarta på ena sidan då. Mm. Så att man behöver inte bry sig om det. Det är området där borta då på nätten man vill ha insynsskydd då. Och vad har du gjort där då? På den väggen. Här är en liten... Här uppe. Ja, det är en sån här makramé va? Jag vet inte vad det heter. Och lite fjädrar i den. Ja. Och en liten pling-pling-klocka där. Där har du en pling-pling-klocka. Men allting är inte riktigt klart där. Så vi får se vad vi ska ha någonstans. Och där har vi vattenkokaren i den hinken eller den påsen där. Där. Ja, vattenkokaren. Den gamla påsen, originalpåsen gick sönder. Gympapåse ser det ut som. Ja. En sån som man hade i grundskolan. Ja. Ja. Det är bra detta. Ja. Vi är nöjda än så länge. Här hade vi en hylla innan. Som allt bara ramlade ur. Vi kunde inte ha någonting i den. Nej. Och den lyckas inte jag få ner. Nej, men det lyckades jag. Ja, du tog i med dina muskler och så drog väck den aluminiumskiten där. Jag tog bara lite lätt här. Så ryckte jag väck den så. Ja, jag var rädd att göra sönder någonting va? Så att jag visste inte hur den satt egentligen. Nej, man ryckte bara väck den åt sidan så. Ja, Då satt de med klister. ja precis. Och så var det en dubbel plywood där, skiva. Ja. Och där satte du en skruvmejsel emellan. Mm. Eller morakniv var det. Morakniv och hammare. Så särade vi på den. Jo, morakniv och hammare var det. Och nu ska den här upp. Den ska upp på samma spår där så vi slipper att täcka för hålen då. Då har vi lite högre kant för kryddhyllan då. Det är en riktig kryddhylla. Ja, och nedanför där ska vi ha lite slevar och sånt som vi ska ordna upp också. Men det kommer. Det kommer. Ja, allting tar tid. Och så var det 3 skruvar som stack ut där. Det var faktiskt satt med skruvar från baksidan, den här hyllan. Och då måste man flytta ut kylskåpet. Och det pallade inte jag med va? Så jag tog en värsting-avbitartång jag har här hemma med riktig moment va. Jag bara klipsade av de 3 bultarna där, eller 3 skruvarna då. Så sitter i väggen där, gör de 3 skruvarna, där sitter de. Där. De 3 skruvarna. De får vara kvar där. De får hänga med. Extra vikt med skitsamma. Jag tänker inte flytta ut kylskåpet för att ta ut dem. Och nu tänkte vi sätta fast den här till att börja med i alla fall. Vi börjar där va. Vi sätter det precis vid hålen där. Ja. Vi behöver inte mäta höjd eller så, en i alla fall. Bara vi sätter den
för hålen så mycket det täcker bara. Och sätter vi den andra grejen där under sen. Ja, Det va? gör det väl. Ja, sätt igång då. Japp. Då är skruvarna inmätta här och allting och jag hoppas att det är bra. Det var väldigt svårt att få in dem här på rätt nivå in. Han har för långt ute, det blir mellanrum och om man får långt in får man inte den här flärpen emellan heller. Men där ska vi gå nu tror jag. 40,3 centimeter var det emellan. Fan, det ser fint ut ju. Kolla. Och så satte vi den så pass långt ut. Så vi kan gå in med stora grejer där under här då. Så tar man ut denna vägen. Och så små kryddor här inne. Och så har man större här ute då. Det var lätt att få in dem då. Vi testar, vi får dit dina peppar och saltkvarn. Ja. Ska ni äta se om hon tänkt rätt. Ja. Det är peppar och saltkvarn. Ja, de får plats Och här här. andra kryddor. Små kryddor. Upp. Bingo. Papptallrikarna flyger ut. Ja. Ja. Och sen har vi den här då. Den. Och den ska vi limma under där någonstans och ha slevar och sånt. Någonstans där. Och så långt upp som möjligt för slevarna är långa. Okej. Så. Ja. Och det var inga skruvar till den utan det var lim va? jättefint. Det var lim till den va? Jag tror det. Ja, Ja, alltså får man dra en skruv igenom, de syns ju då vet. Det är inte heller fint. Ja, men det här är så järn. Ja det är gärna ingen klisterlapp heller va? Ingen dubbelhäftad tejp. Nej. Du fick ju någon lim till den tror jag. Jo, kanske jag vet. Vi letar upp limmet. Ja det står ju kinesisk och japansk allt möjligt på den här. Här är ju limmet i alla fall. Vi kollar om det är denna. Det är denna. Jag tror det. Låg i lådan här. Ja nu har jag applicerat limmet på detta i alla fall då och det var jävligt jobbigt att få upp den eller vad? Och sätta upp och ner på. Jag bara skojar. Nej. Vad ska vi ha någonstans då? Vi har bara ett försök på oss. Vi har lite märke på väggen efter den här kroken vi hade va? Så vi ska sätta någonting framför. Men här har vi lampan då. Kontakterna. Så långt åt... jag vet inte här någonstans va? Inte längre ut än den va? Vi trycker upp den så bara. Ja. Se här. Den går att flytta lite grann också. Så. Nu den är våg med den. Slipper mäta våg. Sätter vi fast den här nu. Ska vi hålla den en timme nu innan den torkar eller? Nej, vad skojar. Den torkar efter 72 timmar kan man använda den. Så kommer vi hit ut imorgon till bilen så ligger den på diskbaljan där. Och här ska vi hänga upp slevar. Det här blir bra. När man har en liten husbil så måste man ju göra det enklare för sig med massa grejer. Låt att det sitter redan nu. Ganska mycket linje. Det står att man ska applicera bara på ändarna här uppe och här borta då va. Det kanske om man vill montera ner den så att det blir så mycket limrester kommer man ska tätta bort. Men jag tycker det ser bra ut. Och den är exakt på kanten här nu. Den ska vara. Och så hamnar en slev här borta, kort slev då, bakom kranen. Så blir det längre här borta då i mitten, lite längre och här lite kortare kanske. Men jag vill inte ha den framför lampan heller. Eller kontakterna här. Ganska exakt. 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken. Behöver man mer slevar i en husbil än 6. Vi har säkert fler nu va. Men de som använder mer sällan, de kanske man är här uppe då. Typ en liten ballongvisp och sådana grejer. Använder inte så ofta. Det är stegspade. Spagettislev. Det är en del pasta på våra resor. Ja. Så vänt till sån här då. Vad ska vi den? Vi får fundera. Det var 2-pack på den. Den kanske hamnar i villavagnen istället. Vi får se var det hamnar. Yes! Är du nöjd med resultatet? Ja. Mycket snyggare än vad det var innan. Ja, jag med faktiskt. Så ser det ut där borta. Perfekt. Bara fylla på lite kryddor och sånt. Nej, men vi avslutar här idag i alla fall med detta. Vi ska iväg till en
husbilsträff Ja. imorgon. Imorgon ska jag åka iväg. Optiken först till dig och sen husbilsträff i Skara. Först till Barbro och sen till husbilsträff. Om jag nu är bra. Jag har lite hosta och... Ja, jag var dålig hela veckan har jag varit. Jag åkte på den söndag, måndag förra veckan åkte jag på det. Och jag har varit hostig hela veckan. Och det börjar ju släppa. Jag hade lite febersläng där dag 2 och 3 och det har du kanske imorgon. Lite febersläng. Mm. Hon ligger för nära mig. Hon blir smittad. Dubbelsängen inne. Ja, vi får skaffa oss enkelsängar. Nej, varför det? Ja, nej, jag är fortfarande lite hostig. Kliar sig hela tiden. Det finns en bra anledning till att virre. Eller hur? Ja. Men idag blir det inte så mycket virre utan vi ska gå in här och äta middag nu och sen gör vi kvällen här och packa lite grejer i bilen här. Vi ska iväg tidigt imorgon. Det gör vi. Mm. Ja. Vi fick mycket gjort idag då. Ja. Jättemycket. Just det, hela husbilen har vi gjort och ska bara mattor slängas in här då. Och sen ska vi slänga lite grejer till springet och lite återvinning. Massa kartonger och skit för att slänga. Och kläder. Ja, kläder också. Ja. Inte slänga, men ska gå till återvinning. Det ska någon annan ha nytta av, tänkte vi. Japp. Och vad säger du tittaren och heter? Natti natti. Natti natti. Freedom living, vårt liv och vår frihet på vägen mot solen. Ja, 1 juni idag. Och det bär iväg till optiken. Japp, det gör det. Jag har 1,5 timme på oss i Torp. Ja, Vi ska hinna mycket här i Kungshamn innan vad vi hinner inte. vi hinner ju inte det. Nej, Vi är vi ska- sena som vanligt. Ja, vi ska till Pressbyrån och hämta ett paket och det måste vi göra för den kommer ju då. Och sen skulle vi slänga kläderna till springet och hinner inte. Vi tog in kassan från bilen igen. Gjorde vi. Vi hinner inte det. 1,5 timme på oss till Torp här nu. Och sen åker vi vidare sen. Efter Torp. Åker mot Vara och Skara sen. Ja. Det får vi göra. Men först Kungshamn Pressbyrån och sen till Torp. Ja, då var vi i Torp. Och gott om tid på oss. 8 minuter. Han inte slänga återvinningen. Det tar tid att åka från Kungshamn och hit. Ja, vi börjar med optiken där gör vi. Så gör vi lite andra ärenden också. Jag har lite svårt att hitta här inne. Vi är inte så duktiga på det här. Alltså en karta där man glömmer bara trycka så söker jag på synoptik och så kommer det fram en liten pil hur vi ska gå. Detta ska vi gå i alla fall. Ja, nu börjar vi lite här också. Där borta står synoptik på andra sidan där. Det var lite bit att gå hit och då klockan närmare 1:30. Så vi är inte alls tidigt här. Ja, nu har du varit hos optiken. Ja. Vad sa de? Nej, jag hade försämring på ögonen då. Båda ögonen den här gången. Närsyntheten och skeningen. Ja. Så de hann inte allting idag utan vi fick en ny tid om 14 dagar. Ja, De ska försöka undersöka lite bättre då. Ja, idag var det tajt med tid för dem tydligen, antagligen. ja. Optiken då. Och lite tajt för oss också faktiskt. Ja, det är det. Vi ska iväg här nu så att du får vara blind i 14 dagar till då. Där du ser någorlunda. Jo då. Ja. Men det är svårt faktiskt när man inte ser. Ja. Du ser bättre med solglasögonen. Ja, det gör jag. Ja, jag vet inte varför men det är samma styrka idag men du ser bättre med dem. Mm. På långt håll men de är inte progressiva. De kan inte läsa med dem. Nej, men det blir ju bra. Nu går till nästa ställe. Apoteket. Ja då, min medicin hade de inte. Nej, Anastasolia Accord. Den är slut i så gott som hela Sverige. Ja. Den finns inte hos leverantören på tåget någonstans. Jag var livrädd att de inte skulle ha någonting bara eftersom min läkare har skrivit att det inte får bytas. Ja, men vi gick tillbaka till apoteket efter att ha pratat med Kronan apotek på nätet och ringde till kundtjänst där. Och Kronans apotek hittar inte någonstans i närområdet någon Anastasolia Accord, inte i någon butik. Och Stockholm fanns lite, Skåne fanns lite och norra Sverige fanns lite. Det fylls inte på för det är slut hos leverantörer. Och de får inte skicka mediciner mellan apotek. Till apotek. Nej, det får de inte lov att göra. Jag sa, kan inte du fixa ett paket Anastasolia Accord till Kungshamn så hämtar vi den på måndag. Det gick de inte med på.
Men vi- det, ja, så vi- det är vansinnigt tycker jag. För att men jag måste ju ta de här tabletterna för Ja. att inte jag ska få tillbaka cancern. Ja, nu har du 4 tabletter kvar av ackord tills på torsdag då. Ja. Och sen får du gå över till Teva, annars har du fått gå över till Teva. Då, Och du där kvar, mår jag det mår du skit av. pyton. Ja. Ja. Det här du säkert klart en månad på dem vi har kvar där. Men du Jag spyr ju utav dem. Ja, och då gör det ingen verkan, man Nej. styr upp medicinen. Och vad var det du fick istället nu? Jag kan inte snacka. Anastrozol Medical Valley. Precis. Jag kan inte heller läsa det riktigt. Nej. Jag läser ju det så. Ja, precis. Och där låg de med etiketten på. Mm. Ja, så nu är klockan ganska mycket. Jag vet inte vad den är klockan vid det dags på dygnet, men den är... Ja, vad fan kan det vara? 15:55. 2,5 timmar har vi varit i Torp. Först var det optiken där då. Och sen var det jävla apoteket. Vi var på 2 apotek där inne och ringde till Kronas apotek. Och sen tillbaka till apoteket igen och så fick de byta. De skrev en notering där att det var restnoterat i hela Sverige. Då, så att de var tvungna att få medicin. Så man har blivit ute. Medicin blir man ute. Ja, det var tur att jag vet Ja. inte hur de här är. Sen var vi på Coop och handlade ett tilltugg också. Lite mat och sånt där. Så vi ska klara denna vecka. Ja, det gjorde vi. Nu åker vi vidare. Dags för det. Tisdag den 2 juni. Och vi har varit hos Barbro nu. Ja, Kissus och Kaspers uppfödare. Ja. Vi var där en natt var vi. Käkade god middag igår. Kissu fick vara i bilen för hon vill inte komma in. Hon vägrar ju, hon gömmer sig i bilen vid pedalerna. Ja. Hon vet att hon vill inte vara där inne för det är för mycket katter. Men Kasper tog vi in. Ja. Han, Det gick bra. han kan fräsa, vet vi nu. Första gången både Kissu och Kasper fräser det är hos Barbro och de andra katterna kommer för nära. Och nosar i rumpa så här grejer och gillar inte Kasper heller det. Men det gick bra sen. Mm. Kasper var själv där och hoppade upp i skåparna och grejer och sådär och hälsade på hennes katter lite grann. Men hon hade en riktig bjässe där, Viggo. Ja. Satan vilket as, alltså 12 kilo väger där. Det har gått på dieten och de har fått bort hängmagen på den då så att det är en riktigt matglad aptitkatt. Ja. Ja. Ja, igår när vi åkte hit vi fick bråttom där. Vi slängde ut skräpet i Uddevalla där på en återvinningsstation då. Sen skulle vi ha gasol för gasol var helt sopren för vi gjorde bort oss hemma. Vi gjorde bort oss hemma med gasolen. Vi hade glömt att stänga av efter Usans camping och värmen då. Den var på 22 grader fortfarande. Och sen kopplade vi inte in bilen på el hemma. Så på nätterna har den ju värmt upp bilen till 22 grader på gasol då. Så att det var ju soprent när vi skulle åka iväg. Det var en dyr köpt läxa. Över en flaska gasol har vi bränt helt i onödan. Så vi tankade fullt igår. Och 2 stycken 14 kilos flaskor, det var helt soprent. 57,6 kilo. Eller liter, 57,6 liter fick han i Trollhättan vid gasolfyllan där. Och vi var där 7 minuter innan de stängde klockan 5. Ja. Fy fan vad vi fick köra fort alltså. I vägen där lite överfart. Vi skulle vara framme 5 mil ungefär och tänkte fan tänk om vi kö upp Stallbackabron där och så hinner inte vi så det är utan gasol då. För gasol måste vi ha. Vi springer då och vi har elplats i Stora Ekeberg sen utan vi måste kunna laga mat och så. Ja, och nu står vi här vid Håkanstorp. Torp och ska Ägg. ägg. Ja, här ska vi handla ägg. Äggbutik här. Alltid öppet. Alla dagar 6-22. Så att vi går in och handlar en kartong med ägg, 24 ägg och sen betalar vi med automaten där och sen när vi åker hemåt sen så köper vi oss ett på kartonger till. Vi tar ju den här vägen. Mm. Så har vi ägg hemma. Så det handlar vi inte Coop i Torp eller Kungshamn. Du vet det. Ja, in och handla ägg och sen är det Skara som gäller. Ja. Och regnet bara öser ner, men det gör inget. Det kan bli en Det arbetsdag idag. duggregnar det Ja, bara det gör. kan bli en arbetsdag idag istället. Jaha, då var vi vid Stora Ekeberg i Skara. Japp. Jag fick en hostattack precis. Så jag kan knappt prata. Ja, så blir det ibland vet du. Man skulle inte in va. Det här var privat väg. Här istället så vänster. Vilka hästar de är då? Travhästar.
Ja, Axevalla ligger ju bredvid. Ska vi se om direkt dörren har kommit än. Han som ska ha hand om den här husbilsträffen. Där är en. Och det är en bil på den här gräsängen här. Han täcker hela målet med den här husbilen där, ser du det? Inget lilla boll där nu. De hade tydligen ökat de här elplatserna, så vi får se var fan vi kan stå någonstans. Bara vi står jämt. Det spelar väl ingen roll. Här har de... Ja, någonstans här. Där är ju servicestationen. Här är det ju. Här. Och titta på ett annat ställe. Ja, de har även el i dungen där borta. Ska vi stå i dungen, ska vi stå här på gruset. Vad tycker du? Vi står här vid gruset, va? Eller? Tycker du det? Eller är det grus hela vägen här? Ja, det är grusplatser här då. Så han har utökat till 35 platser där inne då. Thomas Hillstopp, som du ser, va? Ja. Alltså det är bara husvagnar. Där vi ställer oss längre ner, va? Nej. Han är ju långt att bo ju. Ska vi ta 4 här eller? Vad tycker du om det? Okej. Vi kör bort och vänder bara. Ja. Se hur det ser ut. Om vi tjänar kändisar här. Athena här redan. Ja, de kände jag igen. Kortast väg att gå till eldarna och kortast väg att gå till soporna. Man står längre bort på gruset. Ja, men tänkte elden ryker in. Ja, det är det ni gör. Ja. Vi ställer oss här och funderar en stund. Gör vi. Efter mycket om och men hittar vi en bra och fin plats. Ja, plant är det också. Ja, plant. Ja, och flyttade bilen 3 meter mot vänster då för att slippa rötterna från trädet då. Och vi står under träd. Ja. Ja. Men de har stått kvar här i 100 år, de här träden. Så att, Ja. ja, ganska kraftiga träd och inte sådana stormar som vi väntar den här helgen. Nej. Vi är lite skeptiska mot träd. Det brukar alltid folk skoja med oss så här. Ja, du kan ställa om du vill, va, men akta dig för träden, brukar de säga här i Skara till oss. Ja. Ja. Vi som har erfarenhet har fått träd på bilen. Ja. Men nu har vi kopplat in elen här och nu ska vi gå in och titta på den där lilla tavlan där borta med swishnumret och det här och swisha lite stålar till ställplatsavgiften. Det är 200 kronor per dygn med el och 150 utan, tror vi. Japp, vi går bort, gör vi. Ja. Och här är informationstavlan då. Och swishnummer antagligen. Ja, där är det. Välkommen till Stora Ekeberg. Betala med swish och ett nummer där då. Har du ej swish, lägg 200 kronor med el, 150 utan el, ett kuvert. Skriv ankomstdag, avresedag, krigsnummer på ett fordon. Samt nummer på elplats utan el. Lägg sedan kuvertet i en svarta brevlåda. Ja, där är elplatsen då. Som jag har gjort ordning till sist vi var här i alla fall. Första gången hade de ingenting här egentligen, utan man hade med sig egna tunnor. Och det står massa husvagnar här bara nu, just nu. Här. Ja. Och så, någon av de här villavagnarna här är servicehus, som jag kommer ihåg. Och det är inte så många bilar, det är 4 bilar där och så var det 2-3 där, va? Ja. 7 bilar som har kommit. Ja. Ja, det brukar vara så i början på veckan. Sen på fredag så brukar det rulla in en del. Nej, nu in i bilen och nytta också. Freedom living, vårt liv och vår frihet på vägen mot solen. Ja, jag själv här ute och går nu. Idag är det onsdag morgon och Agneta har varit väldigt dålig i natt. Hon var ju varit sjuk sen i fredag, så nu är det onsdag. Jag tror det skulle bli bättre, va? Men hon käkade frukost med mig där och gick och la sig med täcket igen. Hon har ingen feber, men det är fruktansvärt hosta och ont här uppe i bihålorna. Och lite snörvlig och så, men jag tror att det blir bättre nu. Jag var också sämre när jag hade en och en halv vecka sedan började jag mitt då på söndagen. Och, men fortfarande lite hosta kvar, men det är inte så mycket. Och jag var ju sämst också dag 3-4 någonting. Sen blir det bara bättre. Ja, vi är här. Stora Ekeberg. Och det roligaste att berätta till er är ju det att jag har aldrig varit så här snabb med en film innan, va? Eller vi då. Vi släpper en film om en husbilsträff innan den är så börjat. Försök slå det in i det. Många som har gnällt på när vi var på resa att vi ligger för långt efter och sådana grejer. Och ibland 4-6 veckor efter våra filmer då. Men gör man inte det när man är på resa, till exempel övervintringsresa, va? Då är det mycket material man får slänga tyvärr. Och det är gött att ha några filmer på lager när man kommer hem. För det är inte att man har tid att filma och göra filmer. Utan då kopplar man bara av i kanske
några veckor och gör ordning hemma lite grann så och landar då. Och så redigerar man de filmer man har kvar och släpper dem en i veckan. Och det är vårt arbetssätt det. Men nu kommer filmen lite mer just in time. Och nu när vi ser den här filmen så är det torsdag. Imorgon alltså, nu är det onsdag. Så nu ska jag gå in och göra det här resten på den här filmen och endast bara den här lilla filen som ska in där och lite till. Sen ska man ladda upp den och sådär och lite annat smått och gott på den. Sen har inte vi börjat filma nästa torsdagsfilmen än, men det får vi se om vi får upp något material på det, men något ska vi få. Söndag ska vi stanna här i Skara i alla fall till, så att ni som har vägarna förbi så kom hit och säg hej till oss, men akta så att du blir smittade. Det är risk att Agneta är kvar i bilen om du kommer hit idag. Ja. Okej. Men ni får det så bra så länge. Glöm nu inte att vi har ett Instagramkonto också, Agneta_Marco. Vi har lite Amazon Shop med där vi säljer lite produkter som vi tycker om, som rekommenderas av oss då. Länken går också i slutet på filmen. Och sen glöm nu inte att prenumerera på kanalen. Det är jätteviktigt. Så får du vara med i vårat Freedom Living, hur vi lever, vårat liv, våran vardag framöver. Vad som händer nästan varje vecka får du vara med om nu. Och det är lite husbil som ni ser nu, vi är iväg här igen då. Men sen har vi ingenting planerat faktiskt. Om 14 dagar är det midsommar ungefär och juli, högsäsongen vet vi inte om vi är på campingen. Vi börjar vara på campingen i alla fall antagligen. Sen får vi se vad vi gör. Det är väldigt gott att vara villavagnen, men man har ju spoltoalett, man slipper bära vatten och sådana grejer. Och katterna kan springa runt där och vi har mycket vi håller på att pynta med husbilen och även villavagnen då. Denna veckan så har det kommit 2 paket som hämtas på Coop. Och en hann vi hämta i måndags, idag har kommit 2 paket till då, så att det kommer in prylar hela tiden. Tyvärr så är inte vi hemma just nu, vi åker inte till Kungshamn och hämtar paketet idag, gör vi inte. Utan det får vara där tills på söndag. När vi kommer hem på söndag så åker vi vägarna förbi där och hämtar paketen. Så sätter vi igång och ser vad det finns där igen. Lite paketöppning, unboxing igen. Okej, ha det så gott så länge. Må väl där ute alla fina följare. Vi ses om en vecka igen.